Puckus sagan om en kamel. Här är en kamel. Den heter Puku. Här bor Puku. Puku bor i en öken. Puku är så ensam. Då ser Puku en karavan. Det är 5 kameler i en rad. Får jag följa med? Frågar Puku. Puku får följa med. Nu är Puku inte ensam mer.